Nu ska vi gå vidare och prata lite mer just om kläder och värde. Pengavärde bland annat. Och vi har med oss Malin Sviholm som är ansvarig för modet här på Bukowskis. Precis. Ja, det är jätteroligt. Jag bara älskar. Var det Jäla? Ja. Ja, det måste ju liksom bli våran hashtag på vår nästa aktion, känner jag. Det är ju precis det som vi sysslar med här. Det är ju verkligen det här You always live again. Och det är ganska roligt egentligen, för jag har inte tänkt på det så mycket innan ikväll, men när man hör så här, ja, H&M:s tankar kring hållbarhet och andra företag, Filippa K och sånt, företag som bara jobbar väldigt aktivt med den här typen av frågor, så tänker jag att ja, det är ju faktiskt det enda vi gör här på Bukowskis. Vi jobbar ju med hållbarhetsfrågor och recycling, oavsett om vi säljer kläder, konst, möbler, mattor, ja, konstnätverk, vad som helst. Och det som är så intressant är att vi egentligen aldrig diskuterar de här frågorna, varken här på företaget, eller vi får inte de här frågorna så mycket utifrån heller. Det är ganska ointressant perspektiv på vår verksamhet. Men i alla fall, det var inte det jag skulle säga, utan det är bara sånt som jag har kommit att tänka på här ikväll. Precis som inom konsten så kan man ju samla på många olika sätt och ha väldigt många olika förhållanden till det här ämnesområdet. Och det har vi ju sett här ikväll, både när Marina har berättat om hur hon, hennes förhållande, och nu Agnes och där. Att det är ju olika saker som man söker. Antingen så kan man ju vara lite mer kanske en, vad ska man säga, en finsmakare. Man är ute efter det lite mer udda, provocerande, det där som man är lite ensam om, kanske rariteterna. Sen så finns det ju de som mer är ute efter de klassiska föremålen, om man är lite mer mainstream så att säga, och där kanske egentligen inte formen och uttrycket hos plagget är det viktigaste, utan kanske märket snarare. Och vi har väl här på våra auktioner bägge kundgrupperna. Men man kan väl säga att kanske kundgruppen som är inriktad lite mera på märket är lite större än den andra. Och det tror jag beror mycket på att vi, de här frågorna inte ännu är så stora i Sverige. Vi har ju sett de senaste åren en jättestor utveckling. Det är ganska roligt. Jag menar, när vi för 6 år sedan började med att försöka säga så här, hej, kan vi inte sälja lite kläder och begagnade kläder på auktion, så blev det liksom ett, ja, det möttes ju väldigt svalt av våra kollegor här, kan man lugnt säga. Men idag så tycker ju alla att det här är bland de roligaste auktionerna som vi har. Det är inte där vi tjänar stora pengar, men det är det som folk tycker är superkul. Och vi når ut till en helt ny publik och vi liksom får ett helt nytt, ja, en helt ny uppmärksamhet kring det här området. Så att det har ju hänt mycket, och man ser ju just nätutvecklingen, Tradera, Blocket och väldigt många second hand butiker som ploppar upp hela tiden. Så att man känner ju att det här ligger i luften. Men fortfarande så är det så att den svenska kvinnan är ganska traditionell i sina val. Man kan ju säga att det som vi som är viktigast hos våra kunder här, märker vi, det är märket. Det är framförallt de stora franska modehusen som är intressanta. Det är Chanel, Hermès, Louis Vuitton, Dior, Yves Saint Laurent. De här väldigt klassiska stora husen som alla känner till. Tyvärr är det väldigt lite svenska kläder som hittar in hos oss. De svenska modemärkena, vi får nästan alltså inga förfrågningar på den typen av kläder. Det är, tror jag, beror mycket på att de omsätts mera på nätet och genom liksom privata försäljningar och kanske på vissa second hand butiker. Och ja, ni har er egen butik, Filippa K och så vidare. Så att vi får nästan inga förfrågningar alls på det, utan det är de här stora internationella husen. Och det är också det som kunderna efterfrågar. Man kan säga också så här att någonting som vi märker är att det är jätteviktigt att det känns rätt idag, de här plaggen. Det kan vara ett fint märke, men liksom är inte modellen gångbar? Att finns inte det här lite grann som är som ett tema i Marinas garderob där, från olika tider, men det finns liksom ett snitt, en form som ändå hela tiden känns gångbar och tillgänglig för alla, så går det inte att sälja oavsett. Så att det måste finnas någonting som talar till hur
vad vi idag är intresserade av. Så det är alltså så att de som köper planerar att bära kläderna. De planerar inte att hänga upp dem eller konservera dem på något sätt. Nej, 90% utav vår publik, våra köpare, är för att man ska kunna bära och använda det. Det finns en liten del som köper för att de är liksom samlare på det viset och ska liksom ha det verkligen som ett item bakom lås och bom. Men det är inte speciellt många. Vissa museer, vissa institutioner som köper hos oss kan köpa utav den anledningen. Men om vi ser till den breda publiken så är det för att de ska ha det och bära. Som jag sa tidigare, svenska kvinnor är inte så vågade. Vi söker väldigt mycket det här klassiska och därför så blir det ju de här på något sätt vissa ikoniska föremål som blir de mest intressanta. Man kan ju lugnt konstatera, nu ska vi prata mycket, vi har ju fokuserat på plagg ikväll så vi håller oss i det. Annars så är det ju accessoarer och framförallt väskor som är det som vi kan sälja till väldigt höga priser. Och apropå det Marina sa att prisnivån är ju inte så hög för kläder och där kan man se en ganska stor skillnad på när vi säljer accessoarer där vi kan få nästan nypris för en väska till exempel i princip. Vissa väldigt klassiska, de här it-väskorna som alla vill ha. Där betalar man nästan nypris. Medan för ett klädesplagg så, ja, det är ju inte ens en tredjedel av priset vi får oftast. Det finns vissa undantag, men om man nu talar väldigt så här generellt så är det så det ser ut. Det finns ju ett fåtal som samlar de här rariteterna och det var jätteroligt här om till modeveckan, det var i augusti, så gjorde vi en utställning också här på Bukowski. Så då hade vi fått tillgång till två fantastiska samlingar utav Margiela plagg. Och det var jätteroligt att jobba med de här samlingarna. Så det finns ju de här sanna entusiasterna där ute som vet. Och det är ju klart att det kräver också mycket mer kunskap. Att där köper man kanske inte för att det är någonting som tilltalar en så, utan då är det för att man liksom är genuint intresserad. Man har jättestor kunskap om den här modedesignen, det här märket. Och just därför så vet du precis vilka plagg du söker. Därför att du vet att ja, men det där gick på catwalken just då och då och så vidare. De plaggen, kommer sådana ut på auktion så kan ju de få ett högre pris. Fortfarande lite svalt på den svenska marknaden, men man får jobba på det. Det är ju så, det händer nya saker hela tiden. Och som sagt, för ett par år sedan så var det helt otänkbart i vår bransch. Men nu finns det överallt. Så att, ja, man får nöta in det här budskapet. Sen kan man ju säga att har någonting tillhört en känd person, då kan man ju också få högre priser för det. Då finns det också ett större intresse för de plaggen. Vi har ju inte sålt någonting som jag kan ta upp som något sånt extremt exempel, utan det finns ju också svårigheter där, därför att i Sverige så är det väldigt få, även om jag kan ha inlämnare som så att säga är kända personer, så vill de sällan berätta om att det är de som har ägt ett plagg. De vill oftast, det är liksom också det här svenska naturen att vi vill inte kanske gå ut och berätta om, och man är rädd att men gud, hon måste ju vara en shopaholic den här människan för att hon lämnar in så mycket kläder och bla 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 och sådär. Så att det, man är rädd att det ska sticka ögonen. Men utomlands så kan man ju se det. Och det var ju helt fantastiskt. Alltså jag tror rekordauktionen som ägde rum för ett par år sedan på Christie's, det var 2011, så hade de fått in Elizabeth Taylors collection. Och då var det hennes diamanter och hennes garderob som såldes. Och på 3 dagar så sålde man alltså saker för över 100 miljoner kronor. Och det dyraste plagget där, det var en fantastisk Dior-klänning, en aftonklänning från Dior med en liten tillhörande klatsch. Som var från 1968 som hon då hade burit vid en viss fest och sådär. Och den såldes för 2,3 miljoner. Så att det här är ju liksom ett område som spannet är väldigt brett inom, kan man lugnt säga. Och det är många faktorer som spelar in. Men jag tror ju att vi bara har sett början på det här området. Jag tror absolut att det kommer att växa, priserna kommer att förändras. Jag och min kollega Johanna som håller på med det här på Bukowskis, vi brukar alltid säga så här varje auktion, så bara, ah, men nu ska jag ta och satsa på att köpa det här, det ska jag verkligen. Ja, ah, så fick vi inte just den auktionen. Och så går man till nästa auktion och så ser man hela tiden hur priserna stegrar och vi säger så här, ja, men gud, varför köpte vi inte det där? Varför gjorde vi inte som Marina säger, att man ska liksom inte tänka på, har jag råd med det här idag? Utan
det är kanske det köpet som blir det som jag faktiskt har allra mest råd med i mitt liv. Så att det finns ju helt klart en utveckling och det finns ju ett större intresse. Det skrivs böcker om det, det arrangeras utställningar. Man ser ju både institutioner, privatpersoner och så vidare som allihopa ger sig in i det här området och det är ju väldigt, väldigt roligt. Så att jag tror att det kommer hända jättemycket. Kvalitetstänkandet ligger i tiden och det är ju på något vis det här med konsthantverk som man är inne på här. Så det kommer att hända mycket. Tack Malin. Jag tänkte att vi här på scenen bara ska hänga kvar lite i den här diskussionen om vad framtidens vintage är. Men jag tänkte att vi skulle ge Malin en applåd först. Och Marina, du får gärna komma fram med lite sippa där. Nej, men jag tänkte bara så här, du frågade Katarina här om lite om det här med tvättråd och så. Och så tänkte jag så här, men jag vet ju vad det är med tvättråd. Vi har ju inte haft husmoden i Sverige på väldigt, väldigt länge. Mm. Och då vet man ju, alltså idag vet man inte hur man lagar mat och man vet inte hur man tvättar. Och det lär vi oss igen. Vi lär oss laga mat från grunden. Det är därför det är så mycket matlagningsprogram överallt och kokböcker. Men tvättråd. Såna här kläder tvättar man aldrig. Aldrig. Man vädrar dem. Man har alltid någonting under som man alltid tvättar. Men det som ligger utanpå. Om du inte får en fläck så finns det ingen anledning att tvätta ett plagg. Jag ville bara säga det. Det var en informativ parentes. Ja. Men om vi går vidare till på den här tvättrådet också. Så här, kemtvätt. Det är ju också ett sätt att för det företaget som levererar ut plagg för att inte du ska komma tillbaks. För vi har ju så bra policy här. Du kan komma tillbaks bara och titta vad som hände i tvätten. Jag kokade den på 90 grader, den förstördes liksom. Och då sätter man så här, kemtvätt. Alla plagg går i princip att handtvätta. Du får gärna stanna kvar här om vi ska fortsätta prata lite om framtidens vintage. Agnes, vad tror du kommer bli framtidens vintage? Kommer den se annorlunda ut mot dagens vintage? Hallå? Ja. Oj. Framtidens vintage. Det är en svår fråga. Idag så är ju vintage väldigt mycket också att det var så bra material. Det var väldigt bra väl gjort förr i tiden. Så det bevarades ju så länge. Men jag kan tänka mig att det kanske finns mer kollektivt minne kring plagg idag. Speciellt om man tänker kring internet och sånt där. Så att kanske vissa plagg symboliserar saker mycket starkare idag än vad det gjorde än vad det gör med gamla plagg idag. Så man kanske kommer minnas olika designers kollektioner och så. Och det kommer vara det som är eftertraktat. Eller som vi pratade om här, Elizabeth Taylor. Och den typen av att man får en del av historien också när man köper vintage. Jag tänker också på det du berättade Malin om just märkesfixeringen. Att man gärna köper någonting från ett franskt modehus. Nu för tiden så är ju inte alltid ett märke synonymt med bra kvalitet. Tror ni då att märket kommer att få mindre betydelse för vintagevärdet i framtiden? Nej. Inte? Nej. Varför inte då? Men jag tror att det alltid kommer vara förknippat med märket också, som du sa Agnes, lite med de ikoniska plaggen ur de olika designers. Liksom de plaggen som gjorde skillnad. Man kommer tänka så här, Ann-Sofie Back, liksom, vad var det? Liksom den där, någonting där det stod som alla minns. Så snarare att det handlar om ett uttryck än kanske kvaliteten? Ja, det tror jag. Vad säger du, Elin? Men jag tror att det kan utvecklas åt två olika håll. Jag tror definitivt att vintage i sig och värdet utav sådana ikonplagg eller kollektioner kommer leva vidare och säkert folk är villiga att betala mer för det. Men sen så tror jag också att folk blir mer och mer medvetna om att vi kan inte bara köpa nytt. Vi kan inte konsumera som vi gör idag. Vi kommer fortsätta vilja uppdatera oss själva som vi alla har sagt. Vi uttrycker ju vilka vi är genom de kläder vi bär. Så då gäller, jag tror att alla kommer känna ett behov av att göra det på ett mer hållbart sätt. Och då kommer det, jag tror att det kommer finnas en, vad ska man säga då, en mellanmarknad för second hand-kläder som kommer att öka mycket mer också.
Så jag tror på att det blir som två ben. Mm. Kommer vi få ett annat uttryck, tror ni? Eller kommer det vara second hand och sen vintage? Eller kommer det finnas ytterligare någon form av term? Vad säger du, Malin? Ja, det är en jättesvår fråga, för det är ju nästan det vanligaste. Det är ju det här med begreppen och definition. Vi älskar att definiera vad är vad. Och, ja, ska ett plagg vara si och så gammalt? Ska det vara utav det och det märket? Vad är det som platsar in för att falla in under de olika begreppen? Jag hoppas att vi skulle komma lite mer bort ifrån de tankarna och istället liksom fokusera på vad är det som är intressant med respektive designer eller modehus. Eller, alltså, lite bort ifrån dem, men jag har verkligen inget svar på din fråga. Men jag upplever det själv att det blir liksom lite felaktigt fokus. Om ni fick önska en innehållsförteckning på klädesplaggen, vad skulle ni vilja att det stod i den? Skulle det stå då för vintageplagg, skulle det stå om tidigare ägare, eller skulle det stå om märket och kollektionen, eller skulle det vara väldigt uttryckt med ja, typer av minnen, eller vad skulle man kunna tänka sig att det skulle kunna stå på en sån vintage innehållsförteckning? Yours forever. Vad säger du, Katarina? Ja, vad skulle det kunna stå? Nej, men jag tycker på något sätt att ett vintageplagg, om vi talar om den här typen av vintageplagg som ni har här, så det handlar väl egentligen om romantik. Det är ju liksom att man tar del av en annan svunnen era och hur man levde då, och liksom Yves Saint Laurent, ja, men det var hela den historien, och man vill ta del av det och kanske känner också en viss ja, men det kanske också känns lite grann när man har ett sånt plagg att man på något sätt tar del av den också. Mm. Väldigt diffus svar. Men jag vet inte om man heller kan ge en innehållsförteckning. Jag menar, plaggets modell och årtalet och designen är ju en innehållsförteckning. Men det är klart, om man inte vet om den, då så kanske man ska berätta att ja, men det var den och den. Och den. Och det är naturligtvis jätteroligt om den har burits av någon men är det, känd person. Inte, eller den sådär. Inte är jättefin i sig. Då är det inte så roligt. Så här, Nancy Reagans. Nej. Nej. Men Nancy Reagan vet jag inte. Den ska jag nog inte bjuda på. Vem det är och vad det är för stil. Ja. Det är fortfarande stilen så, och designen som är mest intressant än vem som har burit. Det är alltid mest intressant med modellen. Naturligtvis. Mm. Men det är ju grunden. Man skulle aldrig gå på någonting som man inte tyckte var intressant designmässigt. Mm. Ja, du menar så att det är redan valt? Ja. Eller hur? Ja. Tror ni att fler kommer köpa vintage? Kommer vi se någon skillnad i bland konsumenterna? Kommer det vara att vintage kommer krypa upp i åldrarna eller ner i åldrarna? Vad tror ni? Det beror ju på vilken nivå det är på. Är det sån vintage som den här Elizabeth Taylor? Så då kanske inte. Nej, men lägre ner i åldern. Det blir väl second hand, att man är kreativ. Man kan ändra saker, man kan styla, man kan blanda. Jag tror framförallt att det kommer vara, om man säger att jag tror att kanske åldersspannet inte förändras så mycket, men jag tror att liksom kategorin människor som kan tänka sig att köpa begagnade kläder kommer att förändras. Jag tror att vi kommer att se ett bredare spann där, att det liksom tidigare, att lika gärna, ja, för nu var fördomsfull då, men säga så här, lika gärna så kan en Östermalmsdam gå och köpa någonting begagnat som en tjej på Södermalm, om man nu ska liksom använda sig av väldigt så här fördomsaktiga uttryck. Men den tror jag tror att spannet och acceptansen kommer förändras. Sen om det blir olika i åldrar, men acceptansen och nyfikenheten på något sätt. Önskan att ha liksom, komma med lite egna inputs någonstans. För någonstans, det märker man ju också att det är väldigt många som söker. Alltså, återigen, det är som inredning. Alla vill att det ska se liksom sparsmakat och ut som i alla fina inredningsmagasin. Men man vill ju också ha den där lilla saken som du har hittat på en loppis när vi var i Italien. Alltså, det är ju lite det. Så att alla, man vill hitta det där som man kanske är lite unik med. Så egentligen det är lite som Agnes var inne på, att man letar efter någonting som är, har en personlighet snarare än kanske en klassiker på sätt och vis då. Ja, absolut. Sen finns ju klassikerna, finns ju liksom där. Men jag tror om man ska tänka på vad som kanske blir lite större, så tror jag att det är att folk vågar gå mer mot det personliga unika.
Sen finns liksom de här klassikerna där hela tiden ändå, så där, sida vid sida med det här andra. Avslutningsvis skulle jag vilja veta då, vems garderob skulle ni vilja få norpa ett plagg ifrån? Du får börja, Malin. Ska jag börja? Ja. Jag skulle kunna tänka mig att norpa någonting ur Marinas. Det är väldigt lätt. Det är väldigt lätt, bara lite party du. Ja, jag får väl fortsätta på linjen som jag var inne på. MIA's garderob skulle inte sitta fel, tror jag. Reda. Jävligt, jag tycker det var en jättesvår fråga. Jag har en arvtagerskan Guinness med all couture. Där fick Guinness. Ett plagg räcker. Ett plagg räcker. Ja, men du vet jag. Hon äger hela Isabella Blows garderob också, tror jag. Ja. Ja, men den är för färdigfestad. Ja. Liksom. Jag vill ha något. Daphne Guinness. Daphne Guinness. Nej, men jag tycker att Caroline Bessette Kennedy, hon var väldigt inspirerande som i sin enkla stil. Så jag skulle gärna ta över hennes garderob. För jag vet inte om det har gått på auktion. Eller. Vad tycker hennes brudklänning? Ja, en fantastisk brudklänning av Narciso Rodriguez. Ja, men det är många fina saker. Ja. Elin då? Ja, det är bara jag kvar. Ja. Ja, sånt här tycker jag är jättesvårt. Så att jag nästan så jag Malin hakar på dig. Jag skulle kunna mycket väl tänka mig det. Vi tar ett party helt enkelt. Ja. Jag skulle vilja se de där klänningarna som du fick också, den här fantastiska damen i New York. De kan jag snå. Du kan få komma på klädbytarfest till. Det är kanske det nya. Klädbytarfest är ett nytt ord. Hashtag klädbytarfest.